jakten under det livet då. Oh nej, du vet bara att gå i skogen vad då. Där tillbringar jag nästan all tid vad då. Så det går ifrån morgon ända till kvällen vad då. Så det är det är. Men det bästa jakt då, det är ju fågeljakt då. Oj, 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 det är ju alltså grusamt alltså. Så det, du vet när du får spänna på dig skian vad då, bara åker rätt ut i vildmarken. Helt oplogen vägar och allting liksom, bara rätt ut. Finns inte en själ eller någon du ser vad då. Det är jakt då. Men det är också liksom, men har det här som vi pratade på förut i skogen liksom, här med kaffe och esmannen. Det tar du med dig kaffekenna alltså. Åker bort, ser du en fin tjärstubbe vad då. Så då, ja, en tjärstubbe då. Så det, du bara spänter upp han liksom och så har du en brasa vad då, och kokta kaffe på. Lutar dig bak och kikar spanen liksom runt omkring. Det är lugnt, det är mysigt. Det är inga folk vad då. Perfekt vad då. Så det är liksom helt orört.